Isiden var inte för att det var någonting med snön eller naturen att göra. Det var somsarna som kom innan. Somsarna är döda, kalla. Somsarna måste ha återuppstått istiden för att kunna överleva igen. Ni kanske undrar varför neandertalarna och mammuterna är utdöda. Det är för att de gjorde motstånd mot zombierna. Zombierna misslyckades. Men... ni kommer tillbaka! Vår bästa soldat. Thank you.
Jag tror att man har mördat någon. Taxichauffören. Kom
Så polisen, om ni ser på det här just nu så kan han väl fall. Det är en bra punkt faktiskt. Det ser hyfsat verkligt ut. Men om man har grönt som ni ser där så är det bäst. Man kan ta till målarfärg också. Ja, men då måste man måla ansiktet och det är ju inte bra.